Jag sitter här och arbetar med redigeringen av intervjun av Nils-Erik Wisell. När vi var uppe på Flodinsgården och pratade med Nils-Erik så tyckte vi att det var intressant att få diskutera och prata om vilka bollplank han hade haft i utvecklingen av ICA. Och som ni ser på skärmen här så var det IKEA som blev en referens. Nu ska ni få höra. Det vet jag. Kamprad, han gick ju mycket i ICA-butiker. Alltså. På 70-talet hade jag ganska regelbunden kontakt med honom. Och han ville alltid ha nya, när det kom fram nya ICA-butiker, ville han åka dit och titta. Han fångar upp det mesta och lär sig mycket. Är det du som har gett honom rådet med Haparanda istället för Luleå? Nej, det har han nog gjort själv. Det är fantastiskt bra. Det är otroligt i Haparanda. Det ligger ju på gränsen. De ligger ju både till Finland. Så det är... Nej, men han, man kan ju berätta mycket roligt om Kamprad. Mm. Du vet, han... För det första så ringde jag, kunde jag ringa och säga, när jag kommer ut till Sverige, ja, jag kommer dit nästa vecka, ja, ska vi träffas. Var någonstans då? Ja, Hotell Stockholm på Norrmalmstorg. Ja, varför då då? Ja, jag har 7% rabatt sen 1924. Det är på fullt allvar. Ja, ja. När det gäller honom så är det ingen en fråga om vad som är allvar med öronen. Nej, men... Och sen var det alltid frågan vilken tid jag vill. Vi tar 6:30, sa han. På morgonen alltså. För då, mina grabbar ute i Kungens Kurva, de sover. De är inte uppe med tuppen eller? Nej. Och hit skulle han titta en gång. Då kom han för tidigt, så han kom 9:00. Och då gick den kille och sopade där ute. Och då frågade han sådana där killar, vad gör du för någonting? Ja, jag gör fint för det. Den där snubben är från Stockholm som är chef kommer hit. Han vet det själv. Han har blivit ett begrepp. Men ändå, jag menar, när man säger var får man alla idéer ifrån? Så är det inte från samma företag alla gånger. Ofta är det andra grejer. Det kan vara, du kan läsa Life som inte alls hör hemma i... dagligvaror eller kanske inte ens konsumtionsartiklar. Men det kan finnas någon rolig grej som man, om man hakar på då och så kör man det. Ja. Och där tycker jag att Amerika, det finns ju allting där. Och sen om man väl kommer in där då är man där alltså. Bara en sån sak kan man skicka julkort. Jag skickar 40-50 julkort varje år. Ja. Inte nu, men då under 70-80-talet. Ja, 90 kanske. Och sen när man kom dit, alltså, då hängde det på väggen. Alltså. Och då var det bara så stipp på en. Är du här igen? Det kanske var 5 år medan. Det spelar ju ingen roll. Nej, det var lika roligt som det. Nej. Så att de är väldigt vänfasta. Alltså. Hade Håkon Svensson samma... ledarroll som Kamprad har idag. Var det så att Håkon Svensson var galjonsfigur för Håkonbolaget på samma sätt? Ja, man kan säga att han var ledaren. Han hade en utstrålning som ledare. Det kan man inte komma från. Han hade mycket idéer. Och han var mycket öppen för nya idéer. Så att hade inte han kommit med det här, det har ju inte ICA varit idag. Nej. Sen kan man säga att det moderna ICA, det kom ju till 1938-39. Och då var han visserligen med ända fram till 1960, men inte på samma sätt alltså. För då hade han ju skaffat flera medarbetare. Men han på något sätt så var han en styrka, en stöd. Jag kan berätta, jag fick ett stipendium från Sverige Amerikastiftelsen så jag åkte till Amerika. Då sa jag det till honom, för jag, nej du får inte ledigt, sa han. Ja, då åker jag ändå, sa jag. För jag måste iväg alltså.
Nej, det går inte, sa han. Ja, ja, då får du ta med Arne Lundgren också, som bodde på Åsgatan. Han var vår marknadschef här. Jaha. Ja, så han följde med då, Arne. Så åkte vi hit. Då bland annat då såg vi att man hade tagit bort försäljarna. Och så fick de skriva in sina order istället. Då sparade man mycket pengar. Ja. Och fick en större köptrohet också. Och så ordnade man transporterna så att de gick regelbundet då, utifrån där de skrev in. Det var ju väldigt... När vi då kom hem ifrån Amerika i februari, då låg Håkon på Saltsjöbadens badhotell och vilade. Och då åkte vi dit. Då kallade han dit oss för att han låg där och vilade. Hej, kom in, hej. Då ska ni berätta vad ni har. Och då sa vi att vi tror på det här. Och då sa han så här, åk hem och planera för det här. Och alla, kan man säga, cheferna ute på kontor, de sa att det här kommer aldrig gå. Konkurrenterna sa, det går inte. Men han sa, jag beslutar mig nu. Så han sa till dem att okej, så här ska det bli. Då var han diktator. Då var han diktator, ja. Men, det var det. Men han såg att det var en ny grej som kom som skulle vara väldigt bra, där vi skulle vara först. Alltså. Man kan säga i sådana där lägen är ju vd Oenberg för de som jobbar. För oss var det ju trygghet att säga att Håkon har beslutat det här nu. Och då var det bara att köra. Precis. Och det är väl mycket det som IKEA idag har, att ha någon som bestämmer med en fruktansvärd erfarenhet då och kan gå emot strömmen. Och det är naturligtvis så som de flesta koncerner utvecklas.